41-15 där då, den som ni har i er bok. Vid en undersökning om vår energipolitik skulle man intervjua 1200 personer och bland annat fråga: är du för eller emot att vi bygger ut någon av de fyra stora älvarna i Norrland som inte har några kraftverk? Och vi har bara 1000 personer som svarade. Ska vi ta en bättre? Bara 1000 som svarade. För är 380. 410 för emot och vet är 210. Redovisa den procentuella andelen som är för utbyggnad. Om vi bortser från bortfallet. Så då, vi ska inte titta på bortfallet. Så vi tar som det är. De som har svarat. Så har vi 380 dividerat med 1000. Så har vi procentuella andelen måste vara den här, som vi har 38 av 100. Det måste vara 38%. 0,38 om ni vill skriva också i decimalform. Så 38%. Antar att bortfallet för härfördelningen för 30%. Så vi ska titta på det också. Så bino då. Så har vi 30% av bortfallet. Så har vi 1230 som är från början, undersökningen. Men det är bara 1000 som vi fick. Så då har vi 230 som har inte svarat. Det här som heter bortfallet då. 230 som heter bortfallet. Så har vi 230. Skriver jag här uppe nu. Multiplicerar med 0,33. Så har vi 0,30. 230 multiplicerar med 0,3. Det är 69 stycken som för. Så har vi, från första början så har vi 380. Adderar vi med 69. Nu kan vi ta bortfall, hela urvalet nu då. Undersökningen. Så har vi 380. Adderar det med 69. Sen vi dividerar det med 1230, så vi fick 0,365 som motsvarar 36,5%. Och då har vi, det blev mindre då om man säger så. Så det är inte lyckats för politikerna att göra det. Därför är det bara 36,5%. Det ser man också här redan att det är mer emot. Och några kan inte uttala, kan inte göra skillnad. Vet ej, säger de. Ska vi titta på det nästa som är i eran bok. Vid en väljarundersökning svarade 10% av dem tänkte rösta på ett visst parti. Fällmarginalen på 95%-nivån angavs till 1,9 procentenheter. Vad betyder detta? Det betyder att om jag har 10% som svarade så har jag 1,9, så har jag 10,0 minus 1,9% eller plus och minus säger jag. Så det kan ge mig 10 minus 1,9. Ibland min hjärna funkar inte så det är lika bra att jag. Det är mellan 8,1 och 11,9%. Det är lika bra att jag använder mina räknare säkert. Det betyder att jag är 95% mellan 8,1% och 11,9%. Det är också betyder att om den parti, visst parti, har fått mindre än 10 innan. Mindre än 8,1. Så jag är säker att de kommer att ha mer andelen då. Men om de har fått 11,9% mer än 11,9 innan. Så det är jag är 95% säkert att de kommer att få mindre. Den här gången. Men kom ihåg att dessa siffror gäller bara om man tagit hänsyn på mätfel och bortfall då.
Man har inte gjort det, så 95% är lite för hög. Det finns sådana som kallar 90% nivå, confidence interval. Det finns några sådana som använder det. 95% att inte ta hänsyn till fällkällor och mätfel. Då är det inte den, det är inte, jag är inte statistiskt säker att det här är sant. Det exempel som vi har använt innan är man använder obundet slumpmässigt. Det är också en annan. Om man har bara frågat de som är, ja, man känner som är lite kanske emot eller lite för mycket eller emot för mycket, så kan man få lite inte så bra resultat. Så om den här har tagit hänsyn till jag ska vara om det här är, de har tagit alla fällkällor och mätfel i hänsyn till hänsyn, så det är okej. Men om de har inte gjort det, så kanske det är lite bättre med 90 eller 85. Säker är confidence interval då.